idag imorgon, men även igår. Blommorna dör, som allting gör. Följ mig tätt till mitt paradis. Jag förlorar mitt förstånd om du inte följer med mig. Jag bråkar med mitt hår. Jag utkämpar krig. Jag innehåller allt. Jag har ett berättande hjärta som Astrid Lindgren. Jag har skelett i garderoben från människor som du känt. Jag skålar för sanningen och allt som vi sagt. Jag skålar för mannen som sover i din säng. Jag målar landskap. Jag målar naket. Jag innehåller allt. Ja, det där var några av de första verserna på min översättning av I contain multitudes. Lyssna på den med Bob Dylan och lyssna gärna på min nya tolkning som jag la ut tidigare idag. Den känns högaktuell. Jag tänkte på SKB och Westinghouse. SKB verkar vara en organisation som tar hand om kärnavfall och som ägs av kärnvapenexperterna eller reaktorexperterna, de som säljer bränslestavar över hela jordklotet, så de svenska företagen. Jag tror de har huvudkontor i Västerås på Bränslegatan. Vad heter det här kärnkraftsorganet? IAEA, va? Kan det vara kopplat till FN möjligtvis? Vilka är det som har skrivit lagarna för vad som gäller när man säljer bränslestavar? Kan det vara internationell lag? Och kan FN ha någonting med den lagstiftningen att göra? Kan det vara så att man, om man ska köpa ett kärnkraftverk och bränsle till det, kan det vara så att man även då måste köpa slutförvaring, att det finns en sån lag? Och att det kanske finns svenskt inflytande som har varit med och stiftat den lagen? Kan det vara så att det nästan är lika dyrt att bli av med bränslestavarna som det är att köpa dem? Kan det vara så att världens alla länder utanför Sverige känner till det här, men de blir tvingade att köpa det här eller betala när de säljer det? Kan det vara så att de känner till alla andra länder att det inte är värdelöst, det här som de kallar för kärnavfall och som ska slutförvaras i Forsmark? Men miljörörelsen, Miljöpartiet, säger nej hela tiden. Så det blir ingen slutförvaring. Förstår ni vilket spel det här är för gallerierna? Kan SKB ha någon kontakt med Miljöpartiet och Socialdemokraterna och resten av ljugpartierna som sitter i riksdagen? Kan det vara så att SKB hela tiden lobbar för att politikerna ska
skjuta upp slutförvaringen. Eftersom allt det här kärnavfallet inte är avfall utan är värt hur mycket pengar som helst, eftersom det kan användas. Hur länge som helst och innehåller hur mycket energi som helst. Om det är så, undrar om inte resten av världen känner sig lite lurad av Sverige då? Är det därför det är så bra för Sverige att ha inflytande i FN? Är det så man kontrollerar energin i form av kärnkraft? Modus operandi. Vad betyder det? Det betyder väl egentligen bara tillvägagångssätt. Eller kanske till och med gängse tillvägagångssätt. Jag kan inte latin, men jag tror att det betyder det. Undrar hur tidigt man identifierade energi som det absolut viktigaste att kontrollera. Vindkraft. Jag har länge tänkt att jag skulle åka till en djuphamn här i närheten, Hargshamn. Jag åkte dit med en kompis igår. Bara för att mötas av ett som såg ut att vara ett specialbyggt fartyg för att frakta propellerblad till vindkraftsverk. Jag vet inte hur långa de här propellerbladen var, men de kanske var 50 meter. Vi kan titta lite på en video. Alltså det här vansinnet med vindkraften. Om du tänker på hur stora de där vingarna är. Tänk då fundamenten. Och tänk, alltså fundamenten, betongfundamenten. Hur många ton betong ska gjutas som fundament? Och hur stor är inte det här röret som går upp till rotorn? Och allt det här arbetet gör man under falskflaggen att man värnar miljö och klimat. Propellerbladen innehåller balsa från regnskogen. Och det är täckt med glasfiber. Mikropartiklar av plast släpps ifrån hela tiden under hela livslängden. Och det här gör då människor, går in och investerar och blir någon typ av altruister, rika altruister. De tjänar förbaskat mycket pengar på att förstöra miljön. Så kommentera ljugmedier idag, det är nästan omöjligt. För så fort jag kommenterar dem, då ändrar de sig. Jag såg att Paulina Neudinger fick vara med nu i Sveriges Radio. Nu har hon lämnat finrumsrasismen och biblioteken. Och nu är hon istället intresserad av att kritisera privata vinstintressen inom allmännyttan. Hon har ingen lösning, men hon vill att det ska komma till en utredning.
Är hon inkallad då för att jag kritiserade henne? Skademinimerar hon via min kritik? Det kan ju vara en slump också, men det börjar bli lite många gånger för att det ska kunna vara, för att det ska vara en slump. Det är hela tiden. Jag kritiserade ju SVT för några dagar sedan att de inte lägger ut ansökningar och beviljade ansökningar om koranbränningarna så att man inte hinner dit i tid. Idag har de lagt ut ansökan till den här iranska nya bränningen som är inplanerad på lördag. De har lagt ut ansökan, kraftigt maskad, men är det för att jag kritiserade dem? Så nu håller de på att skademinimera. Jag vill ju att någon ska komma in och förstöra deras publiceringsverktyg så att de aldrig mer kan publicera ljugnyheter. Jag har en dröm att Robert F. Kennedy kanske och General Patton skulle landa på gärdet på taket till SVT i en sån här Offspree. Då skulle de springa ut där med militärpoliser och belägra Sveriges Television. Och Donald Trump kan få vara med också. Och han kan beordra Charlotta Friborg och Jan Helin och släppa allt de håller i. Och show me the publication tools. We need to destroy them. Nu går ju inte det för att General Patton är ju död sedan länge. Han dog på ett mystiskt sätt i Tyskland. Karl-Frid Kleberg. Jag skrev för över två veckor sedan till SVT och frågade om han inte kunde åka in i Ryssland. För han är ju SVTs Rysslands korrespondent. Jag har inte fått svar. Men han verkar ha blivit förpassad till att rapportera om de här Rhodos-bränderna nu. De verkar ha en fruktansvärd hierarki på SVT. Han är för fin för att åka ut till Arlanda och intervjua resenärer. Det får en yngre kvinna göra. Utan Karl-Frid Kleberg, han får istället propagandera, skaldera om hur hemskt det här är. Har de blivit förpassade till att driva globalisternas ljugagendor? Han och Bert Sundström. Jag tycker nästan att det verkar så. Är det deras straff? Ryggradslösa djur. 90% hade dött ut i Västeuropa tror jag de tog som avgränsning. Fast det var inte 90% av alla ryggradslösa djur. Det var 90% av alla ryggradslösa populationer. Ljugmedia. Men vi kanske behöver färre ryggradslösa djur. Jag filmade humlor och insekter och fjärilar idag. Jag kan inte förstå att det skulle vara någon stor insektsdöd, för att så fort man tittar ner på marken och bara stannar upp så är det ett myller av nya oupptäckta insekter som man aldrig har sett. Jag tror inte på det där. De säger att haven håller på att bli gröna istället för blåa. Det skulle kanske bero på plankton.
Tänk om det där är något positivt som händer. Plankton skapar väl syre, gör de inte det? Vi ska äta alger. Jag tycker det är väldigt gott med alger. Jag har inget emot det. Men man kanske inte ska äta algerna från Östersjön. Inte innan de har gjort någonting åt Östersjön. Man vågar knappt äta en strömming. Är det så giftigt att äta en strömming? Jag vet inte. Jag får bara lita på ljugmedia och ljugmyndigheter. Hur kunde det bli så här? Det är ett myller av fåglar. Jag har aldrig sett så mycket fåglar här i hela mitt liv. Stämmer det verkligen att fåglarna dör? Fågelinfluensa. Ska jag vara rädd? Ska jag ha munskydd på mig när jag är ute och ror? Fåglarna verkar må jättebra. Israel, vad händer där? Jag orkar inte ens hänga med. Knesset. Spanien, vad händer där? Jag orkar inte hänga med. I Spaniens parlament eller riksdag är det en kopia av Sveriges. Det verkar som att de har lika många ledamöter eller riksdagsledamöter. Nu hade de vunnit med 175 mandat tror jag. Fast det var ingen som hade vunnit. Alla hade vunnit. Så alla var jätteglada. Men mest av allt hade nog transpersonerna vunnit, verkar det som. Man säger att AI styr mycket av våran verklighet. Stämmer det? Det kanske det gör. Vem är det som har programmerat datorerna då? Och hur har de programmerat datorerna? Innan jag vågar lita på det så vill jag veta vem det är som har kontrollen över musen. Och vad det är för ny världsordning som de är inställda att skapa eller verka emot. Kan en superdator kontrollera mig när jag är här ute och ror? Ja, kanske. Kanske via militärmasten. Det händer så mycket nu och så snabbt så att det är svårt att hänga med. Det känns inte så intressant och spännande längre. Nu ska de bränna massa grejer. Det var en lång önskelista på saker som den här iranien skulle bränna utanför Irans ambassad på lördag. Men jag tänkte när jag var där utanför Iraks ambassad så var det så fint ordnat av polisen. Välordnat, in i minsta detalj. Svenskt. Jag tänker att det kanske kan bli en ny svensk tradition. Att
missakta främmande stater utanför deras ambassader. Det känns ju svenskt i alla fall. Vad tycker ni? Skriv i kommentaren. Moskva, drönarattackerna. Jag tycker de här skyskraporna börjar bli otäckt lika svenska skyskrapor. Kanske att det förbereder oss för något som komma skall. FOI-rapporten. Jag tänker på altanmedia, de som inte är tillräckligt fina för att kallas ljugmedia eller vardagsrumsmedia. De skriker högt om FOI-rapporten. Men jag skrek ju högt om det redan för ett år sedan när jag filmade dem, FOI, på en manifestation. Varför uppmärksammar ingen det då? X, vad är det här med X? En romersk tia. Ska Elon lägga ner Twitter? X är ingen namn. Den här, heter han Marcus Andersson, den här konstnären som målade Christer Pettersson. 2006 hade han den, tror jag, utställd på Moderna. Och det blev rättegångar, han överklagade och vann. Och all ljugmedia skrev om honom. Nu har han visst med i den här FOI-rapporten också. Han känner visst Lars Vilks. Och det verkar som att han känner Dan Park också. Ska han bli den nya oppositionen? Kontrollerad då, eller? Tror ni, vad händer imorgon? Vad händer idag? Vad händer imorgon? Idag och imorgon, även igår, blommorna dör, som allting gör. Följ mig tätt till mitt paradis. Följ mig tätt till mitt paradis. Jag förlorar mitt förstånd om du inte följer med mig. Bråkar med mitt hår och utkämpar krig. Jag innehåller allt. Mitt hjärta vill berätta precis som Astrid Lindgren. Jag har skelett i garderoben från människor som du känt. Jag skålar för sanningen och allt som är sagt. Jag skålar för mannen som sover i din säng. Jag målar landskap. Jag målar naket. Jag innehåller allt. En röd Cadillac och svart mustasch. Ringarna på mina fingrar, de blixtrar och blänker. Berätta för mig, vad kommer sen? Vad ska vi göra? Halva min själ, älskling, den tillhör ju dig. Jag minns och fantiserar med unga förmågor. Jag innehåller allt. Jag är precis som Anne Frank eller Ivo Thord Grey. Eller de där engelska tuffingarna, The Rolling Stones. Jag går rätt ut till gränsen, hela vägen till slutet. Jag går ut dit där allt förstörs för att sen bli bra igen. Sjunger erfarenheten som Marcus Lindmark. Jag har inga ursäkter kvar att ge. Allting flödar, allt på samma gång. Jag bor på brottets väg och jag lever under tvång. Sure.
fort och jag äter för snabbt. Jag innehåller allt. En kortklippt tjej som spelar med ett spratt. Ditt gamla tråd, vad du gjort om min hatt? Allt gammalt groll från mina tidigare liv. Jag bär fyra pistoler och en stor kniv. Jag består av motsats, jag har många enar. Jag innehåller allt. Jag visar dig mitt hjärta, din giriga gamla skata. Men inte hela mitt hjärta, bara den del som lärt sig att hata. Jag säljer dig längs med floden, jag sätter ett pris på ditt huvud. Vad finns det mer att säga? Jag sover med livet och döden på en och samma gång. Försvinner du snäll, res dig från min säng. Jag vill inte se dig längre här på min mark. Jag håller vägen öppen, vägen som var. Jag ser till att ingen kärlek här kommer finnas kvar. Jag spelar Beethovens sonater och Chopins nocturner. Inom mig finns allt. Inom mig finns allt.